Tjena allesammans och välkomna till en ny video här på Tropsy-kanalen. Och idag är jag Suno här. Och det här är min första video på Tropsy. Och det jag kommer bjuda på idag är en topp 3 rages. Och från och med den här videon så är det möjligt för dig som tittar på den här videon att skicka in videos till oss. Och det gäller inte bara rages utan det gäller mål och sånt där också som ni kommer se här på kanalen. Om ni ser fram emot den här serien så glöm inte att lämna en like och prenumerera på Tropsy-kanalen. Men nu ska vi kolla på topp 3 rages. Bryt ändå! Alltså jag kan inte vinna drafts. Det går inte att vinna drafts! Gör han mål nu? Det är helt sjukt! Nej, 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 nej! Det här håller fan inte alltså, det här håller fan inte. Det här är världens jävla skitspel. Varför är du så högt upp där, Carvajal? Snälla. Varför är domaren alltid på min mittfältare? Varför? Där snackar vi rages. Och om ni vill veta mer om Tropsy, gå in på hemsidan. Glöm inte att prenumerera på Tropsys kanal. Kolla in alla andra sociala medier som finns nere i beskrivningen. Glöm inte att titta in oss entertainers också. Det kommer finnas i subboxen så alla finns där. Så hoppas jag att vi ses i nästa video. Ha det.